2322 för matet uh, 2B, matte 2BC. Jag tror jag har gjort där, det här är fel tror jag. Det är också 22. Så, 2422 och matte 2C är 2311. E, rita funktionen y är lika med 4 x 2 minus 6x plus 5 och förklara varför ekvationen, den här ser ni där, exakt samma, är lika med 2, saknar rejäl lösning. E, om ni har ingen grafräknare så ni måste ja, göra det med han. Så att uh, rita den kurvan då. Men om ni har det så fritt fram och skriva den i miniräknare 4 x 2 minus 6x plus 5 så får ni den här. Kom ni ihåg förra gången när jag har sagt så här att om den träffar inte x-axeln så det saknar reell lösning. Ska vi se om den träffas i är lika med 2 därför det betyder den här hela den här är y alltså den här är, är lika med y så hela den där är y är lika med 2 så y är lika med 2 Skriver jag draw. Ser ni att den träffar inte det heller. Så Den, den saknar rejäl lösning. Men ja, lite mer i trean kanske den, den har rejäl lösning.